Julia Simma här och välkommen tillbaka till Sims 4 City Living Part 12. Och ja, föräldrarna är på jobb och det är bara Hailey och Zoe kvar hemma. Och de har såklart en barnskötare så att de inte är hemma ensamma. Och ja, vänta lite. Jo, det är som det ska. Det bara var väldigt högt, verkar som. Ja, så just nu väntar vi bara på att de ska komma hem. Det kommer inte ta så jättelänge, tror jag. Så hon är bara till 16 och han är också till 16, tror jag. Jo, så att det tar inte så jättelänge. Och Catherine borde... Vänta, om vi sätter på att hon ska arbeta hårt. Hon borde få en höjning idag för att hon har allting hon ska ha. Så då får hon förhoppningsvis en höjning. Och de här mår bra. Hon är trött så hon får faktiskt gå och lägga sig. För att jag vill inte ha en arg, grinig liten Zoe. Hailey, du mår bra. Den där skulle hon behöva städa upp. Bokhjälp fast du kan bo... Du vet, så du slipper vara lite ensam här. Ju mer liksom... uppmärksamhet de får det så bättre, för att vi vill inte att det här ska gå ner. Och vi skulle faktiskt behöva köpa ett badkar så vi kan duscha dem sen också, eller så här bada dem, för att man kan inte duscha dem utan man måste bada dem. Yes. Och som jag sa förra avsnittet så tänkte jag liksom göra rum för rum när vi får upp till lite pengar. Så jag undrar vilka rum ni vill att jag ska göra näst, alltså vilka rum ska jag inreda och fixa så här snyggt, för alltså de här rummen är inte snygga, men köket är klart. Men inte någon av de andra rummen, så att ni får gärna ta och kommentera vilket rum ni vill att jag ska ta och göra sen. Liksom fixa och så. Japp. Till du sover. Ja, vi kan snabbsola lite. Du läser för henne bra, du skulle gärna kunna städa bort där. Vi har lite mat här vi kan bara lägga undan. Hallå. Ah, just det är hon som har gjort den, så vi kan inte lägga undan den. Dammit. Alltså klockan går så långsamt, fast hon spolar så går den så här extremt trögt. Ja. Hon var gullig. Hon sitter och läser för henne. För att hon hade en mardröm när hon låg och sov. Alltså, hon är jätteledsen nu, men lilla se... Oh, där kom de hem. Snälla, så att hon fick en... Han drog in sådär mycket och... Yes! Befordrad till offentlig anställd. Catherine har blivit befordrad till offentlig anställd. Nu tjänar hon... Va? Nu tjänar hon 26 simdaler mer i timmen, vilket blir totalt 91 simdaler mer i timmen. Hon har även fått följande bonus, 1555 plus nya kläder i skapa en sim. Oj. Hon jobbar fortfarande samma tider. Oh my god, money, money, money! Ja, pengar rullar in. Tänkar. Jag vet inte om morsan är jättebra, Catherine, men alltså... Ta lugnt, vi ska fixa det. Bara andas. Alltså jag är trött på den här dagliga uppgiften att det hela tiden måste säkra röster. Det är ganska jobbigt. Och vi får såklart aldrig post som de får typ... Jag lovar, de där också får säkert så här post hela tiden. För att alla andra får post, förutom vi. Ja, vi skulle faktiskt behöva ta en ledig dag. Nej tack, vi har inte tid med sånt här. Vi kan tömma den där om hon har tänkt göra det. Hej du, Catherine. Det är bra nu, gå ät. Du är fortfarande extremt trött så du kan gå och lägga dig nu. Du mår bra. Hon där skulle faktiskt kunna ta och åka hem. Nej, hon satt undan det. Åh. Bit. Vi tar bara det här. Äta en macka. Hallå? Ah, okej, tack. Vad gör du med vårt barn? Kan du släppa ner det? Jo, vi ska. Vi håller på att försöka ta hand om henne. Ta det lugnt, spelet. Ni ska bara våga ta mitt barnspel. Ska stå bort. Ge mat, jag vill ge henne mat.
Okej, vänta, ta det lugnt, vi ska fixa. Ta det lugnt, Hailey, vi ska fixa där. De är så klängiga. E-barn. Och typ... Här, ja här, jag kan där. Jag har en fin stol här. En svart stol som matchar allting. Jag lägger den här. Där, och så, vi behöver bara en stol nu. Så ger vi henne lite mat. Ge mat. Hallå? Där. Så. Jag tror du hade en mardröm, men du behöver ändå mat för du är hungrig. Och du ska också behöva mat sen. Men du är extremt trött. Vad vill någon av oss nu? Nej tack. Vi har pojkvän. Shit, vi behöver väl komma på toa. När ska hon här åka hem? När är hennes pass slut? När är det så här? När kan, alltså, när, hur fungerar hon? Hon är ju... Okej då, det verkar som vår tid idag har nått till slut. Vi ses nästa gång. Kom ihåg att det kan bli roligt eller bra om man gör det så. Okej, hej då! Vad gjorde du? Du ska ge henne mat. Varför gav du inte din dotter mat? Kan du ge din dotter mat? Ge henne mat. Tack. Så, och... Oh god, det ser ut som en mässa inne. Men vi har ju ett handfat här, men okej. Du kan faktiskt ha serverat lite middag du, för att... Annars kommer det här inte funka. Hon här vill till inte någonting. Jaha. Du får göra sådär och sen gå och lägg dig. Alltså du är så trött just nu. Det här barnet vill absolut inte samarbeta. Men det är lugnt. Hon håller på att göra lite mat så vi kör bara på ett enkelt sätt. Vi lägger maten framför dem. Så borde de bli glada sen. Och efter att du gjort maten får du också gå och lägga dig. Så borde allting bli bra och alla borde bli glada. Om du bara kan skynda på lite med den där maten borde det vara. Alltså vi går och lägger oss jättetidigt men det är för att... Just nu så fokuserar jag mest på att de ska jobba, försöka få upp sina pengar, få allting till att funka så vi kan börja, du vet, fixa huset för att alltså det här är ju helt tomt här och det ser helt katastrofalt ut. Så jag håller bara på att vänta på att få liksom, du vet, få ordning på saker. Du kan fortfarande inte gå på toa själva. Jo, det kan du. Perfekt. Gå på pottan. Okej. Efter du har gått på pottan får du gå in till köket och ta en portion. Och efter det får du gå och sova. Och du kan vakna för att gå och ta en portion. Och sen kan du gå och sova. Och du börjar också bli smutsig så vi får bada dig sen, tror jag. Ja, så jag kommer tillbaka när de har vaknat. Nej, nej, nej. Vi måste gå och dunka på dörren för att de har för mycket ljud så våra barn kan inte sova och hon är extremt trött. Du får gå och lägga henne i säng. Ja, just det. Roligt det där alltså. Grannar. Nej. Lä. Jag vet, ni är lite trötta. Vänta, vi ska fixa det här. Klockan är liksom, okej, klockan är inte så jättemycket, men det är ändå, vi har små barn. Kiarba! Nu. Abriya! Lägg i säng. Fortfarande förstagit. Henne borde kunna lägga i säng, nej, fortfarande. Brimble, situba. Yes! Oh! Humba! Så, tack! Nu vill vi gå och lägga henne i säng. Nej, det är inte förstågit. Okej, bra. Han lägger henne i säng. Det är inte förstågit. Det är ju inte förstågit. Det är ju tyst nu. Hallå. Spela, jag sitter och buggar sönder.
Snälla lägg henne i sängen, snälla lägg henne i sängen, snälla lägg henne i sängen. Nej, lägg av, nej. Gå och lägg dig, gå och lägg dig unge, gå och lägg dig unge. Du är trött. Nu är det inga kul längre, nu får du gå och lägga dig. Du får också gå och lägga dig och du får gå och lägga dig. Godnatt. Och ni går och lägger, om ni inte går och lägger, då jäklar. Du, ser du hur trött du är, människa? Gå och lägg dig. Nu sover du. Bra, nu stiger du inte upp förrän du har den där på grönt. Så, nu kommer jag tillbaka när de har vaknat. Så, nu har de vaknat och de håller på att göra sig klara till att gå till jobbet. Klockan är ganska mycket, men nej, ganska tidigt på morgonen. Så, vi har gått om tid och vi har fortfarande ingen post, eller? Nej, fortfarande ingen post. De här sover så sött och så bra. Åh, oh, vi skulle verkligen behöva skaffa en död i badkar. Vi gör det nu så är det över sen. Så kan vi ta och bada dem sen. Ju fortare man gör det, desto bättre. Känner jag. Så lägger vi den där och så tar vi och köper ett fint badkar. Det där. Bara något lätt badkar nu som man kan bada dem i. Så. Det där var bra. Och så du, Catherine. Får ta och ge bad. Zoe. Så du får vakna lite nu för att nu måste du få ett bad. För du stinker. Literally. Stinker. Ja. Inte så fräscht. Yabasani? Lava. Lenarg. Japp. Dags till att bada dig. Yabarm. Vi får hoppas att det funkar också för att förut i The 100 Baby Challenge så krånglade det varje gång vi skulle bada ett barn. Och det var inte så kul, så vi hoppas att det får funka nu. Nej, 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 varför funkar inte genom bad? Alltså, jag fattar inte här spelet ibland. Snälla, bara ge dem ett bad. Jag fattar verkligen inte varför det ibland inte funkar att ge dem ett bad. Hon behöver verkligen bada. Oh. Nu gör jag. Sluta inte bara. Det går bra. Fortsätt nu. Bra. Yes. Sen får gå och ta en portion och sen får gå och lägga sig igen så hon inte blir för trött. Du ska också egentligen behöva ett bad, men jag tror inte hon hinner ge dig ett bad, eller? Vi ska se. Vänta, du får vakna ta först och vakna. Och nu är hon helt ren. Yes, det var inte så svårt. Nu är hon vaken. Japp, så kan vi ge ett bubbelbad. Nu är hon helt ren och ska gå och ta lite mat. Ta lite blött där, men vi kan bara torka upp det sen. Nu ska vi gå och ge Hailey ett bad. Så hon är ren och fräsch. Kom igen. Bra. Kom igen nu, var inte så motstridig. Nu ska de snart inte jobba. Gå till jobbet. Gå till jobbet. Allting. Hon där är lite hungrig för hon åt inte på sin frukost som kanske hinner äta. Och tillbaka till badar och blir ren och fin. Bra. Och sen får du också gå och ta en portion och gå och lägga dig i. Men ja, jag tror faktiskt att det här jag tänker ta avsluta dagens Ed City Living. Om ni tycker om den kan jag tänka att klicka på tummen upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera så hörs vi i nästa. Hejdå!